Hej och välkomna till dagens video där vi ska testa två nya produkter från Kaja, deras foundation och deras concealer. Jag är så ofräsch just nu. Det här är mitt i veckan. Och när det är mitt i veckan och jag jobbar så bryr jag mig inte överhuvudtaget. Det är därför det ser ut som att jag har ett kilo smör i håret. Vi ska läsa vad som står om foundationen och concealern på hemsidan. It's an iconic foundation ger en naturlig finish som sitter hela dagen. Formulan känns lätt på din hud och har en medeltäckning som du enkelt bygger upp till önskat resultat. Denna foundation är lätt, sammetslen och ger ett magiskt resultat. Produkten innehåller hyaluronsyra, C-vitamin och UV-filter som återfuktar och skyddar din hud. It's Iconic är en täckande concealer med naturlig lyster som ger en jämn och fin hy. Formulan är lätt vilket gör att du får ett naturligt resultat samtidigt som den höga täckningsgraden hjälper till att dölja ojämnheter i ansiktet och mörka ringar under ögonen. Hyaluronsyra har återfuktande egenskaper samtidigt som extrakt från vinterdaphne skyddar din hud. Vinterdaphne heter det, jag vet inte, jag har ingen aning vad det är för någonting. Jag tänkte att vi kan prata lite om nyansvalet som jag gjorde. På foundation så valde jag ett W och det fanns W, N och C. W är varm, N är neutral och C är kall. Och jag har en väldigt varm underton. När jag liksom så här kollar på mina armar och sånt här så undrar jag ibland om jag har gul sot. För jag har en väldigt gul nyans till huden. Så det fick bli W för mig. Och jag tog ett för att jag är ljus. Jag är inte jätteljus. Men jag är fortfarande ljus. Och jag såg att Bianca hade gjort en video på Instagram. Och där använde hon 2N tror jag. Och hon har mer tan än jag. Så tänkte jag att ett får jag köra på. Men det känns ändå som att den är ganska mörk. Där borde finnas en ljusare färg. Kan vi tycka. Men vi får se. Och sen på concealern så tog jag också ett V. Jag vill inte ha en alldeles för ljus concealer heller. För det tycker jag inte är snyggt. Jag flyttar fram med er lite så vi får lite bättre ljus. Jag tänkte även gå igenom med er vad jag tycker om i en foundation och en concealer. Så att vi vet det innan vi börjar testa. Och med en foundation så vill jag gärna ha en foundation som har en ganska hög täckningsgrad. Gärna medium till hög täckning. Jag tycker om väldigt mycket lyster i min foundation. Och jag vill att min foundation ser ut som min hud. Jag vill inte att det ska se ut som att jag har massa smink på mig. Det är det jag är ute efter när jag vill köpa en foundation. Och det känns som att det är på det här sättet de har marknadsfört den här foundationen. I alla fall när jag har sett videos och bilder och sånt här som bland annat Bianca har lagt upp. Så känns det som att det är på det här sättet de försöker marknadsföra den här produkten. Sen med en concealer så tycker jag om en lite tunnare concealer som inte är alls för tjock. Och som liksom inte lägger sig så jättesynligt i mina rynkor. En concealer kommer ju alltid lägga sig i rynkor under ögonen om man har rynkor under ögonen. Med vissa concealers så syns det ju mycket mer än vad det gör med vissa andra. Det är mina preferenser när det kommer till basprodukter. Jag ska ta på mig en liten sån här så vi får bort håret från ansiktet. Så eftersom att jag ska få en rättvis bild av den här produkten så kommer jag lägga en bas som jag alltid gör. Det kvittar liksom vilken foundation, CC cream eller vad jag nu skulle använda, så använder jag alltid den här produkten först. För att annars så blir jag inte så nöjd med min bas. Så att jag ska använda den idag också. Och innan det här så har jag gjort min hudvård. Jag har applicerat liksom serum, hudkräm, jag har SPF. Och min hud är liksom inte... Den är exfolierad och fin. Så det borde liksom inte vara något problem med för mycket liksom torrhet och så här. Och produkten som jag använder kommer från Eucerin. Och det är en fet kräm och den här brukar jag alltid använda innan jag lägger min bas. Och anledningen till att jag alltid använder en sån här fet kräm. Det är för att min hud är lite torrare.
Jag har glömt att berätta min hud typ. Men jag har torr hy, uttorr hy, har oftast lite så torra partier. Samtidigt som att jag blir lite blank under dagen. Så lite kombinationshy. Anledningen till att jag då lägger den här krämen, det är för att jag är lite torr och har lite torra partier. Och den här lägger liksom som en hinna. Så att min bas inte fastnar lika lätt i de här torra partierna. Och sen så får man även en väldigt fin lyster av den här produkten. Jag använder inte jättemycket. Utan jag tar lite. Lägger ut. Just nu är min hud i en lite sämre period. Jag har fått lite finnar och sånt här som inte är jättenice. Så vi får se hur bra den täcker. Men jag tänker att vi börjar med ett tunt lager bara för att se. Och när jag applicerar min foundation så gillar jag att ta en sektion i taget. Det är bara så jag gör. Så jag tänker att vi gör så idag. Det stod på hemsidan att man skulle skaka den här ordentligt. Det står nog även på, ja, står även på flaskan. Så då gör vi det. Det är typ en liten kula i som man kan skaka. Jag vet inte, det är en lite konstig applikator. Typ en pinne. Jag vet inte riktigt. Jag hade nog föredragit att det inte var någon pinne alls. Eller en pump. Man ska egentligen inte nudda såna här pinnar med huden. Men skitsamma, jag orkar inte bry mig. Och när jag applicerar foundation så brukar jag först gå in med en sån här liten buffing brush. Och jävlar. Det var mycket pigment i den. Nej, men jag brukar gå in så här med en pensel först. Bara för att blanda ut den lite. Och när jag applicerar den så jag liksom buffar inte in den. För att det fungerar inte så bra med min torra hud. Utan jag mer trycker in den i huden. Det känns som det här var en ganska bra matchning till min hud. Jag trodde faktiskt att den skulle vara mörkare. Sen så tar jag min sminksvamp och så går jag över allting. För att få bort överflödig produkt. Och även få bort streck som har blivit när jag har använt penseln. Och som jag sa innan så jobbar jag alltid i sektioner. Så jag tar en liten del av ansiktet i taget. Och jag tror nog det är smart att göra det med den också för att den torkar ner på huden snabbt. Nu kom solen fram och jag blev ett spöke. Och ännu en gång så går jag över huden med sminksvampen. Jag ska ta lite här på hakan och lite i pannan. Och igen, sminksvampen. Nu har jag ett lager på huden. Det är ändå en helt okej täckning. För att vara liksom ett ganska tungt lager. Jag tycker den ser ganska fin ut här liksom. Där jag har ganska mycket porer och jag tycker den har lagt sig fint där. Det är typ lite på denna sidan där det har lagt sig liksom lite i porerna. Men det kan man lätt fixa när jag lägger på mer. Den har fastnat lite här i torra partier här på lite finnar som jag har. Tycker inte riktigt om det. Det är lite svårt att undvika. Det är därför jag brukar lägga på en fetare kräm innan. Den är ju inte jätteglowy. Som jag har förstått innan så skulle den vara väldigt glowy. För det är liksom vad man har sett lite mer mattare än vad jag trodde att den skulle vara. Jag tycker den ser lite torr ut i pannan. Men vissa foundation säger så här att de ser ganska torra ut när man precis har lagt på dem. Men när man har haft på den typ en timme så smälter det in mer i huden och ser bättre ut. Förhoppningsvis är det så med denna. Men jag tycker att vi applicerar lite mer på huden. För jag vill ha lite mer täckning här. Och lägga på lite mer här där det såg lite, ja, lite dumt ut. Så jag lägger ut lite extra. På de ställena där jag känner att jag vill ha lite mer produkt.
Och denna gången skippar jag penseln helt och går bara direkt in med sminksvampen. Så, då tycker jag att vi går över till concealern. Vi lägger lite under ögat. Sen tänker jag att vi provar att lägga lite på de här ställena. Jag vill ha lite mer täckning. Bara för att se. I vanliga fall så brukar jag ju lägga concealer innan. Jag brukar lägga en liksom color correcting concealer innan jag lägger min foundation. Men jag vill ju se alltså hur täckningen var utan det. Så det är därför jag inte gjort det idag. Än en gång, sminksvampen. Själva färgen på foundation och concealern är ganska lik. Så om man tar färgen 1W i foundation så kommer man kunna använda concealern så här till att täcka liksom annat än under ögonen. Nu har vi två lager foundation och concealer på. Det gick helt klart att få lite mer täckning med den än vad det gick med liksom ett lager. Nu använder jag ändå ganska mycket foundation på mitt första lager. Man kan ju självklart ta mindre om man vill ha ännu mindre täckning. Men ja, alltså jag tycker det ser helt okej ut. Det är inte det bästa jag har testat här i mitt liv. Jag skulle ju föredra en mer lustergivande foundation. Concealern är lite, kanske lite väl torr. För här under ögonen. Jag kommer göra resterande del av min bas. Och jag kommer använda produkterna som jag alltid använder. Jag kommer pudra lite. För det gör jag alltid lite under ögonen. Och lite i resten av ansiktet. Jag kommer även använda ett setting spray för att avsluta sminket. För att det använder jag alltid. Och jag personligen tycker inte att setting sprays gör så mycket för hållbarheten. Anledningen till att jag använder setting spray det är för att det tar bort lite av den här kakiga, pudriga känslan. Så det är därför jag använder setting spray. Så jag tror inte det kommer påverka hur hållbarheten på produkten kommer att vara. Så, nu är allt mitt smink på och jag behåller det här hårbandet för då ser ni inte mitt fettiga hår. Mina tankar just nu är att jag känner mig ganska torr i huden. Jag är ju van vid lite mer återfuktande och lustergivande produkter. Jag brukar ju använda Lumines CC Cream har jag gjort nu på senaste tiden. Jag älskar den här, den är skitbra. Jag tycker att det ser helt okej ut. Jag har ändå lite lyster. Jag fick till lite lyster till med min highlighter. Dock så låser jag inte min highlighter så jättefint på den här produkten. Och det brukar man alltid göra. Men det har blandats in lite bättre nu efter jag sprutade på mitt setting spray. Men ja, jag tycker att jag ser lite torr ut. Jag tänker så här att jag kommer prata med er igen innan jag ska till jobbet. För jag ska ju testa den här under en arbetsdag. Jag cyklar till jobbet om det liksom är dåligt väder och så här. Hoppas inte det blir det idag, så påverkar det ju basen lite. På jobbet så använder jag ibland ansiktsmask. Jag använder skyddsglasögon, så det är ju lite såna här saker som liksom skaver bort en bas. Det är därför jag inte har smink på jobbet. Och ja, ibland stänker det lite vatten i mitt ansikte, såna här saker. Så basen får sig verkligen ett test nu när jag ska ha den på mig i många timmar. Klockan är nu 7:50 och jag slutar jobba klockan 7, kommer väl hem typ vid 7:30 på morgonen, så det blir ändå några timmar vi testar denna och ser hur det kommer gå. Nu är vi på toaletten, det har gått några timmar, klockan är typ 9:50, jag ska alldeles strax cykla. Jag frågade Sebbe, vad var det du sa? Att du tyckte det såg ut som, du tyckte det såg knottrigt ut. Ja, det var det nog så. Ja. Och, jag tycker det var inte, det brukar se mycket bättre ut. Ja, om nu är svårt här med lampan. Det ser väldigt, om ni ser här,
ser väl torrt ut. Samma sak här. Ser torrt ut. Så det ser inte jätte nice ut. Och nu har det ändå hunnit sitta lite på huden och typ så här sjunka in. Men det är ändå inte jätte nice. Men jag ska ta mig till jobbet och så får vi höras på min första rast. Nu var det alltså dags att kolla hur basen såg ut. Nu får jag lov att säga att det såg ganska hemskt ut. Typ allt hade spuckit upp. Alltså ni ser hur det bara ligger liksom på vissa ställen och bara har samlat sig. Och det ser så torrt ut och ofräscht och nej. Jag tänkte att om jag tog lite sån här återfuktade ansiktsmist kanske det skulle bli lite bättre. Men det blev det inte. Jag... alltså, jag hade tappat min cykelnyckel. Så när jag skulle cykla iväg igår kväll så hittade jag inte min nyckel. Och jag bara letar igenom hela stället. Och ja, inser ju att jag har tappat min nyckel när jag har cyklat hem. Så Sebbe fick köra mig till jobbet. Och nu på morgonen när jag hade slutat så fick jag gå hem. Så det har tagit sin lilla stund. Det tog 30 minuter att gå hem, det är inte hela världen. Men det är ju lite tråkigt när det tar 10 minuter att cykla. Plus att det har regnat. Det var min fredag. Mitt ansikte ser ut så här efter väldigt många timmar. En sak som jag har känt under natten, det är typ en stickande känsla på huden. Och typ att det kliar. Jag vill klia mig i ansiktet och det sticker. Så jag vet inte om det är någon ingrediens i den här foundationen som min hud inte tycker om så jättemycket. För det har verkligen, alltså det är verkligen jättejobbigt. Nu kan jag pilla på huden för nu spelar ingen roll. Men alltså jag har bara velat klia mig i ansiktet hela natten. Jag har ju sett väldigt torr ut i huden sen start. Men det har liksom bara blivit värre och värre under timmarna som har gått. Som ni såg när jag hade min rast så var jag väldigt torr. Och det har liksom bara blivit mer torrt. Nu är jag ganska blöt i ansiktet för nu har det ju regnat. Ni förstår, alltså det har liksom spruckit upp i hela ansiktet, krackelerat för att det har varit så torrt. Som ni kanske kan förstå så känner jag inte att de här produkterna är någonting för mig och för min hudtyp. Och jag känner ju mig lite ledsen att jag har spenderat liksom 400 någonting kronor på de här två produkterna. För att jag kommer liksom troligtvis inte få någon som helst användning av dem. Själva foundationen, det är ju ändå en relativt dyr foundation. Alltså du kan ju få en foundation från typ MAC eller Clinique för det här priset. Och faktiskt få en bra foundation. Jag måste säga att jag är väldigt, väldigt, väldigt besviken. Jag kan tänka mig att den här skulle funka för någon som kan ha extremt oljig hy. Men till er andra som inte har det så skulle jag inte rekommendera den till er. Concealern har varit helt okej. Men det är liksom ingen concealer som jag kommer... När jag sätter mig ner och sminkar så kommer jag liksom inte välja den över någon annan concealer som jag har. Som jag faktiskt tycker om väldigt mycket. Det är liksom bara en concealer i mängden. Den sticker inte ut. Så min fråga till er det är om ni har köpt produkterna och om ni har hunnit testa dem och vad ni tycker. Ni får jättegärna lämna en kommentar på era åsikter om produkterna så kan vi utbyta lite erfarenheter. Ni får också jättegärna berätta vad ni tycker om såna här videos. Om ni tycker om att se videos där jag testar sminkprodukter och så här. Jag själv älskar ju smink och skönhetsprodukter. Så jag tycker ju det är kul att göra såna här videos. Men ni som följer mig kanske inte alls tycker sånt här är kul. Så ni får jättegärna berätta om ni tycker om såna här videos. Om ni kanske skulle vilja se någon annan video där jag testar någon produkt. Det behöver liksom inte vara smink. Det kan vara något annat skönhetsgrejs. Men ni får jättegärna berätta om ni tycker det är kul eller om ni tycker det är bajs. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och att den har varit hjälpsam i jakten på recensioner på Kaja-produkter. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hej då!
by the ocean. It's that tears that I feel, fill up with emotions.